klart. Ett. Två. Kör! Och där de är väg, bara illa för nummer ett, Bell Knight, som galopperar. Galopp även för två Peace God, 11 Dream Bore. Till ledningen då nummer tre, Alfredo Di Stefano. Rygg på ledan nummer fyra, Sleddy. Som tredje på innerspår, 8 Starlight Day. Som första häst i andra spåret, nummer 10 Doggy Sting. Andra utvändigt, nummer 5 Garfields Prince. Gör galopp för... Diskvalificerad nummer 1, Bell Knight, Johan Untersteiner. Då är det galopp för nummer 3, Alfredo Di Stefano. I ledningen då nummer 4, Sleddy. Har på utsidan 10 Doggy Sting. Som tredje gäst i andra spår, nummer 9, Selma Dream. Fjärde utvändigt för 7, Listas Marabou. Vi öppnar första 500 meterna på 1:21,9. Då är det 10 Doggy Sting som lägger... Diskvalificerad nummer 3, Alfredo Di Stefano, Stefan Söderqvist. Och med 1400 meter kvar till mål och nummer 10, Doggy Sting, pressat sig till ledningen för André Eklund. Som första gäst i andra spåren, nummer 5, Garfield Prince. Andra utvändigt, 9, Selma Dream. Tredje utvändigt för 7, Listas Marabou. I rygg på ledan hittar vi 4, Sleddy. Tredje invändigt, 8, Starla Day. Fjärde invändigt, 6, Carlos med Måsa. Femte invändigt, 11, Dream Bore. Vi öppnar första varvet på 1:20,3. Ett varv kvar till mål. 10 Doggy Sting före nummer 4 Sleddy. Utvändigt ledaren 5 Garfield Prince. Andra utvändigt 9 Selma Dream. Tredje utvändigt 7 Listas Marabou. Tredje invändigt 8 Starla Day. Fjärde invändigt 6 Carlos Mimosa. Femte invändigt för 11 Dream Bore. Liten lucka ner till 2 Peace Good. 700 meter kvar till mål. 10 Doggy Sting med nummer 5 Garfield Prince på utsidan. Sleddy försöker från ryggledaren, andra utvändigt nu för nummer 8 Starla Day. 500 meter kvar till mål. Då är det 5 Garfield Prince som lägger press på nummer invändiga nummer 10 Doggy Sting. Som trea hittar vi nummer 8 Starla Day. Framme som fyra nummer 7 Listas Marabou. 10 Doggy Sting tar emot nummer 5 Garfield Prince. 300 meter kvar till mål, 10 Doggy Sting, 5 Garfield Prince, framme som trea nummer 7 Listas Marabou. In på upploppet, 10 Doggy Sting leder före nummer 7, nummer 5 Garfield Prince. 10 Doggy Sting, 100 meter kvar till mål, 5 Garfield Prince försöker i annat spår, 10 eller 5, 5 eller 10, 10 Doggy Sting, 5 Garfield Prince, 10 eller 5, det är Stenor här sista biten, Jörgen S. Wallin eller André Eklund, 10 eller 5, det är hårt i mål! Måldomarnämnden studerar nu målfotot till lopp 5 mellan 10 Doggy Sting och nummer 5 Garfield Prince. Återkommer med resultat inom kort.
Resultat, lopp 5. Här vann nummer 5 Garfields Prince och Jörgen S. Wallin. 2 i mål nummer 10 Doggy Sting. 3 i mål nummer 8 Starla Day. 5, 10, 8. 5 Garfields Prince är uppfödd av Linda Sandberg i Bjuv. Ägare gör Team Stensjö AB i Falkenberg. Tränar och kör gör Jörgen S. Wallin från Halmstad. Grattis Jörgen. Tack så mycket. Ja, ägaren kallar det hans egen prins. Ja, jag brukar säga att det är den bästa hästen ni har i kapacitet i stallen, men han förstår inte så mycket. Han är mycket bättre i träning än han var idag. Ja, han verkar lite hård. Vad sa du? Är han lite hård att köra? Nej, ja, han är lite stum i mun. Han har haft lite mycket växtverk och grejer, så han har blivit lite stum i mun. Men han tappar bakkärran mycket, det därför måste jag köra lite osnyggt med, så att säga. Ja, det var riktigt tajt i mål, kände du att du vann? Nej. Vi gratulerar varann ifall vi, ja, vi visste ju inte så att säga. Ni siktade på dött lopp med andra ord. Ja, vi gjorde ju det, vi skrattade åt det. Berätta lite kort om loppet. Nej, det här, jag tog lite safety start och det blev lite rörigt från början där. Men sen när det gick så sakta så var jag tvungen att köra på. För så man snyggt med så tappade han bakkärra. Och tittade på filmen så gjorde han det en gång i loppet innan jag började på att köra. Så man var tvungen att köra på den hela tiden. Så det var bra ändå. Är du nöjd? Mycket. Stort grattis. Ja, tack.